Ha en trevlig konversation på isländska med dagur. Trevligast konversation med dagur vinner. Till hjälp har du en isländsk ordbok. Ja. Sist lånad 1995-01-18. Hur är bas-isländskan? Det finns ett ord som heter fraupes. Och det betyder typ toppen. Oj. Då är jag ju jättelång fram. Dagur. Dagur. Fraupes. Ja, här finns en uppslagsbok. Hej. Hej. Det finns inte hej på isländska. Jag tror inte de hälsar. Jag får använda min egen telefon. Det går så bra. Det här går inte. Det går så bra. Ah, okej, vänta. Hej. Dagur. Sex dagur. Sex dagur. Hur mår du? Hvernig hefur þú það? Stämma är folkmelodi. Vi har två ord just nu, Henrik Nedskrivna. Folkmelodi. Och sen har du ordet babbla. Berätta om ditt liv. Säger om ditt liv, va? Vita skuld. Vita skuld. Naturligtvis. Och det här är sättet man vanligtvis översätter mellan olika språk på. Ja. Ja, vet du vad, en väldigt rolig sak som man säger på Island. Ja. När man inte har något att säga. Ja. Då säger man, jaja. Jaja. Säge dagur. God dag. Gammana talar vi sig. Ja, sumleis. Ja, du tycker detsamma. Ja, vad trevligt. Lässa dur dagur. Bless you. Kvart nu är det dagurin. Vad går? Jaja. Ja. Ja, vita skuld. Jag har problem. Dagur, jag är inte så bra på italiens. Nej! Säga om ditt fitt liv. Ja, jag runkar hit och dit, som jag brukar säga. Jag har hört att ni har en app där ni kan kolla så att ni inte är släkt innan ni ligger med varandra på Island. Islandik, helleflundre, catfish. Jag bara mera lax och silunki. Lax, okej, lax. Jag älskar vejve. Vi vejve islandik, sometime, någon gång, torskleinen. Jaja. Nej. 3, 2, 1. Stamman av hita 4. Stumles. Då kan det gå. Som alla mina dejter är där. Ja.